Lektion 1. Paris-äventyr. Hej Anna, jag hörde att någon planerar en resa till Paris. Hej John. Ja, jag tycker att det är en fantastisk destination. Vad rekommenderar du för någon som besöker? Jag skulle rekommendera att skaffa ett Paris-pass. Det ger tillgång till många attraktioner och kan spara pengar. Låter som ett smart val. Vilka attraktioner ingår i passet? Det täcker platser som Louvren, Eiffeltornet och till och med några dagsutflykter till närliggande attraktioner. Wow, det är fantastiskt. Jag har alltid velat se Mona Lisa personligen. Jag också. Dessutom är det en stor fördel med passet att hoppa över linjerna på populära platser. Definitivt. Att vänta i långa rader kan slösa så mycket värdefull tid när du reser. Och med passet kan du också njuta av gratis kollektivtrafik, vilket är superbekvämt. Det är jättebra. Att navigera i staden kan vara lite utmanande utan bra transportalternativ. Exakt. Dessutom låter det dig utforska mer av staden utan att oroa dig för extra kostnader. Jag älskar tanken på att kunna hoppa på och av kollektivtrafiken fritt. Det gör utforskandet så mycket enklare. Visst! Och glöm inte att prova lokal mat medan du är där, som croissanter och crepes. Jag kan nästan smaka på dem. Att äta på lokala kaféer är en så viktig del av Parisupplevelsen. Absolut! Det handlar också om atmosfären. Att njuta av en måltid medan man tittar på människor är ovärderligt. Jag kan inte vänta med att få höra allt om resan. Låter som en drömdestination. Det är det verkligen. Att planera framåt gör hela skillnaden för en oförglömlig upplevelse. Lektion 2. Berättelser från fjärran. Hej Anna, jag hörde att du pratade med Mark om hans resor. Vad sa han? Hej John. Han delade några fascinerande berättelser om sina äventyr på olika platser. Det låter spännande. Vad var den mest intressanta historien han berättade för dig? Han nämnde en vandring genom Amazonas regnskog. Det lät otroligt och lite skrämmande. Ja, jag kan bara föreställa mig djurlivet och landskapet han måste ha stött på där. Exakt. Han sa att han såg exotiska fåglar och till och med några apor svänga genom träden. Det är fantastiskt. Nämnde han något om den lokala kulturen? Ja, han träffade några ursprungsbefolkningar som delade sina traditioner och livsstil med honom. Det måste ha varit en unik upplevelse. Att lära sig om olika kulturer kan vara ögonöppnande. Absolut. Det får dig att uppskatta mångfalden i vår värld. Ibland önskar jag att jag kunde resa så. Jag också. Att höra hans berättelser inspirerar med att utforska nya platser och träffa nya människor. Rätt. Det är som att leva ombud genom sina erfarenheter. Några platser på din resa bucketlista. Jag skulle älska att besöka Japan. Blandningen av tradition och modernitet där fascinerar mig. Japan är definitivt på min lista också. Körsbärsblommorna och templen ser vackra ut.
Plus maten. Jag kan inte vänta med att prova äkta sushi och ramen. Samma här. Det är fascinerande hur mat är en så integrerad del av kulturen. Visst, jag tror att resor inte bara utvidgar våra horisonter utan också berikar vår förståelse av världen. Väl sagt. Låt oss fortsätta drömma om våra resor och kanske planera en resa tillsammans en dag. Det låter som en fantastisk idé. Jag är redan upphetsad över möjligheterna. Lektion 3. Vägen till självständighet. Hej Anna! Visste du att många ungdomar varje år lär sig att köra bil? Hej John! Ja, det är en så viktig milstolpe för att få självständighet. Exakt! Att lära sig att köra öppnar så många möjligheter, som att ha ett jobb eller utforska nya platser. Visst, det ger också en känsla av frihet som kommer med att kunna gå vart du vill. Jag minns mina kollektioner. De var både spännande och lite nervtäckande. Samma här. Att balansera mellan att följa reglerna och känna sig trygg bakom ratten kan vara utmanande. Ja, och första gången jag körde på motorvägen var ett stort steg för mig. Det måste ha varit spännande. Har du några tips som hjälper dig att känna dig mer bekväm? Jag tränade mycket med en familjemedlem, vilket hjälpte mig att få förtroende i olika körsituationer. Det är en bra idé. Att ha någon erfaren bredvid dig kan verkligen lindra trycket. Absolut. Dessutom lärde jag mig vikten av att hålla sig lugn och fokuserad, särskilt i tung trafik. Att hålla sig lugn är avgörande. Jag har märkt att det att bli orolig kan leda till misstag under körning. Rätt! Och att förstå vägskyltar och signaler är viktigt för alla nya förare. Ja, det är fantastiskt hur mycket det finns att lära sig, från parkering till att förstå reglerna för rätt väg. Det är det verkligen. Men när du väl har fått kläm på det blir körning en naturlig sak. Jag kan inte vänta med att börja mina egna körlektioner snart. Det känns som en sådan värdefull skicklighet att ha. Du kommer att göra det bra. Kom bara ihåg att öva tålamod och njut av resan. Lektion 4. Möte upp. Hej Anna, låter bra. Var ska vi träffas på konserten? Hej John, vad sägs om vid ingången till arenan? Låter som en perfekt plan. Det blir lätt att hitta varandra där. Exakt. Plus, vi kan ta lite snacks innan showen börjar. Bra idé. Jag älskar konsertsnacks. Har du några favoriter? Jag brukar äta popcorn eller nachos. De är så välsmakande. Jag är mer av en godisperson själv. Chokladkakor är min svaghet. Det är trevligt att njuta lite medan du njuter av levande musik. Absolut. På tal om musik, vilket band är du mest upphetsad att se? Jag kan inte vänta med att se Headlinern. Deras energi är alltid otrolig. Jag håller med.
Deras senaste album var fantastiskt. Jag hoppas att de spelar några av mina favoritlåtar. Samma här. Jag älskar när de spelar sina klassiker. Det får publiken att bli vild. Det gör det verkligen. Stämningen på konserter är något speciellt. Ja, alla som sjunger tillsammans skapar en sådan känsla av gemenskap. Jag älskar den känslan. Det är som om vi alla är en del av något större under de få timmarna. Exakt. Låt oss se till att komma tidigt så att vi inte missar någon av öppningsakterna. Bra samtal. Det är alltid kul att upptäcka ny musik medan vi väntar på huvudevenemanget. Definitivt. Jag ser fram emot en kväll full av bra musik och kul. Jag också. Det kommer att bli en oförglömlig upplevelse. Lektion 6. Vinterdrömmar. Hej Anna, jag älskar de mysiga nätterna när jag lägger huvudet på kudden och somnar direkt. Hej John. Jag förstår vad du menar. Det känns så tröstande. Särskilt under vintermånaderna. Exakt. Och med det första snöfallet känns allt bara magiskt och fridfullt. Det första snöfallet är alltid så förtrollande. Det förvandlar landskapet till ett vinterunderland. Ja, att se snöflinnorna försiktigt falla från himlen får mig att känna mig så avslappnad. Det är som en scen från en film. Gillar du några speciella aktiviteter när det snöar? Jag älskar att bygga snögubbar eller åka pulka med vänner. Det väcker så fina minnen tillbaka. De är så roliga. Jag gillar också att dricka varm choklad medan jag tittar på snön utanför. Varm choklad är den perfekta vinternjutningen. Gillar du att lägga till något speciellt i din? Ibland lägger jag till marshmallows eller ett strö kanel för en extra touch. Vad sägs om dig? Jag älskar att lägga vispad grädde ovanpå. Det får det att kännas som lite överseende. Och den mysiga känslan av att vara inne medan det är kallt ute är det bästa. Absolut. Det är trevligt att krypa ihop med en filt och en bra bok eller film. Vinterkvällar är perfekta för det. Det är en bra tid att koppla av och njuta av lite stillestånd. Jag håller med. Det är fantastiskt hur naturen kan skapa en så lugn atmosfär. Ja, tystnaden efter ett snöfall är så uppfriskande. Det känns som att tiden står stilla. Exakt. Här är det att njuta av de fridfulla vinternätterna och all magi de ger. Lektion 6. Vinterdrömmar. Hej Anna, jag älskar de mysiga nätterna när jag lägger huvudet på kudden och somnar direkt. Hej John. Jag förstår vad du menar. Det känns så tröstande. Särskilt under vintermånaderna. Exakt. Och med det första snöfallet känns allt bara magiskt och fridfullt. Det första snöfallet är alltid så förtrollande. Det förvandlar landskapet till ett vinterunderland. Ja,
Att se snöflinnorna försiktigt falla från himlen får mig att känna mig så avslappnad. Det är som en scen från en film. Gillar du några speciella aktiviteter när det snöar? Jag älskar att bygga snögubbar eller åka pulka med vänner. Det väcker så fina minnen tillbaka. De är så roliga. Jag gillar också att dricka varm choklad medan jag tittar på snön utanför. Varm choklad är den perfekta vinternjutningen. Gillar du att lägga till något speciellt i din? Ibland lägger jag till marshmallows eller ett strö kanel för en extra touch. Vad sägs om dig? Jag älskar att lägga vispad grädde ovanpå. Det får det att kännas som lite överseende. Och den mysiga känslan av att vara inne medan det är kallt ute är det bästa. Absolut. Det är trevligt att krypa ihop med en filt och en bra bok eller film. Vinterkvällar är perfekta för det. Det är en bra tid att koppla av och njuta av lite stillestånd. Jag håller med. Det är fantastiskt hur naturen kan skapa en så lugn atmosfär. Ja, tystnaden efter ett snöfall är så uppfriskande. Det känns som att tiden står stilla. Exakt. Här är det att njuta av de fridfulla vinternätterna och all magi de ger. Lektion 7. Helgens spänning. Hej Anna, jag hörde att vi väntar många besökare i helgen. Hej John. Ja, det kommer att bli utmärkt. Jag ser verkligen fram emot det. Jag också. Det är alltid kul att ha gäster i närheten. Vet du hur många som kommer? Jag tror runt 10 eller så. Det kommer säkert att bli en livlig sammankomst. Det låter perfekt. Har ni några planer för aktiviteter? Jag tänkte att vi kunde organisera några spel och kanske en trivia-tävling. Bra idé. Trivia är alltid en hit. Dessutom är det ett roligt sätt att lära sig nya saker. Exakt. Och vi kan också förbereda några läckra snacks för alla. Ja, vilken typ av snacks tycker du att vi ska göra? Jag tycker att en blandning av salt och sött skulle vara trevligt. Kanske lite chips och salsa, tillsammans med brownies. Det låter läckert. Jag älskar brownies. Då är alltid en publikfavorit. Rätt. Och vi kan också ha lite färsk frukt för ett hälsosamt alternativ. Bra tänkande. Att balansera godisarna med något färskt är alltid smart. Absolut. Och vi bör se till att ha tillräckligt med drycker för alla också. Ja, en mängd olika drycker kommer att hålla alla nöjda. Några idéer om vad man ska servera. Vad sägs om lite läsk, vatten och kanske en rolig punsch? Perfekt! Punch kommer att ge en festlig touch till samlingen. Jag kan inte vänta med att träffa alla och njuta av helgen tillsammans. Samma här. Det kommer att bli en minnesvärd tid fylld med skratt och kul. Lektion 8.
strandresa. Hej Anna, planerar du fortfarande den strandresan? Hej John. Ja, det är jag. Jag är så glad att slappna av i havet. Det låter fantastiskt. Har du hittat några ställen att bo än? Inte ännu. Men jag tänker att jag ska leta efter strandhotell eller mysiga strandstugor. Bra idé. Att bo precis vid stranden låter perfekt för att njuta av soluppgången. Exakt. Att vakna upp till ljudet av vågor kommer att vara så uppfriskande. Och tänk dig att äta frukost på balkongen med utsikt över havet. Det skulle vara underbart. Föredrar du ett hotell eller en stuga för din vistelse? Jag tror att en stuga skulle vara mer charmig. Det känns som ett hem hemifrån. Jag håller med. Dessutom har en stuga vanligtvis ett kök, så vi kan laga våra egna måltider. Rätt! Att laga mat tillsammans kan vara en så rolig upplevelse, särskilt med färsk fisk och skaldjur. Ja, jag kan redan tänka mig att göra grillad fisk med en sida av sallad. Mum! Och vi kan ha picknick på stranden också. Det låter förtjusande. Vad mer vill du göra medan vi är där? Jag skulle gärna prova några vattensporter, som kajakpaddling eller paddleboardning. Det skulle vara så kul. Och vi kan också gå på långa strandpromenader vid solnedgången. Definitivt. Det är något magiskt med att gå på stranden under gyllene timmen. Jag kan inte vänta. Denna resa kommer att bli en underbar flykt från våra livliga liv. Absolut. Här är för att planera den perfekta strandresan. Lektion 9. Stärka obligationer. Hej Anna, jag tänkte på hur relationer kan vara tuffa ibland. Hej John. Det är sant. De kräver mycket ansträngning och förståelse. Exakt. Men jag tror att det är viktigt att inte ge upp när saker blir utmanande. Absolut. Varje förhållande har sina upp- och nedgångar. Det är hur vi hanterar dem som spelar roll. Jag håller med. Öppen kommunikation kan verkligen hjälpa till att lösa missförstånd. Ja, att kunna uttrycka dina känslor ärligt är avgörande för ett hälsosamt förhållande. Att lyssna på varandra är lika viktigt. Det visar att du bryr dig. Definitivt. Ibland, bara att vara där för någon kan göra stor skillnad. Rätt. Jag kommer inte att ge upp mina relationer. Jag kommer att arbeta med att förbättra vår kommunikation. Det är ett bra tankesätt. Det visar ditt engagemang för att göra saker bättre. Tack! Jag tycker också att det är viktigt att uppskatta de goda stunderna tillsammans. Ja, att fira små segrar och glada stunder kan stärka banden. Exakt! Det är de små minnen som ofta gör störst inverkan. Och glöm inte att visa uppskattning. Ett enkelt tack kan räcka långt.
Så sant. Tacksamhet kan hjälpa till att främja en positiv miljö i alla relationer. Låt oss påminna oss själva om att vara tålmodiga och stödjande med våra nära och kära också. Absolut. Relationer tar tid att växa och det är värt ansträngningen. Lektion 10. Firar tillsammans. Hej Anna, jag hörde precis de fantastiska nyheterna. Utmärkt jobb med ditt projekt. Hej John. Tack. Jag är verkligen upphetsad över det. Vi ska fira det tillsammans, eller hur? Absolut. Jag kan inte vänta. Hur vill du fira det? Jag tänkte att vi kunde äta en liten middag med vänner. Vad tycker du? Det låter perfekt. En middagsfest är ett bra sätt att dela glädjen med alla. Ja, plus, vi kan njuta av utsökt mat och ha kul tillsammans. Har du en specifik restaurang i åtanke? Eller ska vi laga mat hemma? Jag tror att matlagning hemma skulle vara mer personligt och roligt. Vi kan prova nya recept. Jag älskar den idén. Vilken typ av mat vill du göra? Vad sägs om italienska? Pasta och pizza är alltid publiknjutare. Vi kunde till och med göra hemlagad pizza med olika pålägg. Det skulle vara fantastiskt. Alla kan anpassa sina egna pizzor. Exakt! Och vi kan lägga till en sallad och några desserter för att slutföra måltiden. Perfekt. Jag kan baka en tårta till efterrätt för att göra den extra speciell. En tårta låter underbart. Att fira med tårta är ett måste. Definitivt. Jag kan inte vänta med att se allas reaktioner när de smakar det. Det kommer att bli en minnesvärd kväll fylld med skratt, god mat och bra sällskap. Lektion 11. Planera ett äventyr. Hej Anna! Jag ska samla lite information och ge dig några idéer för vårt nästa äventyr. Hej John. Det låter spännande. Jag kan inte vänta med att höra vad du kommer på. Jag har funderat på att vandra i bergen eller kanske utforska en nationalpark. Båda alternativen låter fantastiskt. Vandring i bergen kan erbjuda fantastisk utsikt. Exakt! Och nationalparker har ofta olika vilda djur och vackra landskap att njuta av. Jag älskar att se vilda djur i deras naturliga livsmiljöer. Det gör att upplevelsen känns mer speciell. Definitivt. Jag letar efter spår som är kända för fantastiska vyer och djurobservationer. Bra idé. Och vi bör också överväga svårighetsgraden för vandringarna. Det är sant. Vi vill se till att det passar oss båda. Kanske några måttliga spår. Det låter perfekt. Utmanande nog för att vara kul, men inte för utmattande. Jag hittar några alternativ som har bra recensioner och massor av bekvämligheter i närheten. Faciliteter skulle vara till hjälp. Det är trevligt att ha toaletter och picknickområden tillgängliga. Ja, och jag ska kolla om det finns några guidade turer eller aktiviteter vi kan delta i.
Det skulle vara ett fantastiskt sätt att lära sig mer om området medan du har kul. Jag kommer också att titta på några unika äventyr, som ziplining eller paddling om vi hittar en sjö. Uau, det skulle vara ett otroligt äventyr. Jag har alltid velat prova ziplining. Jag också. Spänningen att sväva genom träden låter spännande. Låt oss se till att inkludera det i våra planer om vi kan hitta en plats som erbjuder det. Absolut. Jag är glad att sätta ihop allt detta. Det kommer att bli en oförglömlig upplevelse. Lektion 12. Sommarplaner. Hej Anna, har du börjat boka vår sommarresa än? Hej John. Ja, jag har tittat på det. Jag delar detaljerna med dig snart. Perfekt. Jag kan inte vänta på vårt sommaräventyr. Vart är vi på väg igen? Vi planerar att åka till stranden. Minns du? Det kommer att bli så kul. Året. Jag är så upphetsad över att bada och sola. Har du en specifik strand i åtanke? Jag tänkte på den vackra stranden vi besökte förra året. Sanden var så mjuk. Det låter fantastiskt. Och vattnet var kristallklart. Det är den perfekta platsen att koppla av. Ja, dessutom finns det gott om aktiviteter som beachvolleyboll och vattenskoter. Jag älskar beachvolleyboll. Vi borde definitivt organisera ett spel med våra vänner. Bra idé. Och vi kan planera en bål för kvällarna. Det skulle vara så mysigt. Absolut. Att sitta runt en eld, rosta marshmallows och dela berättelser låter perfekt. Jag kan redan föreställa mig det. Tror du att vi behöver boka boende i förväg? Ja, jag tycker att det är klokt att boka en plats tidigt, särskilt eftersom sommaren är en hektisk säsong. Bra poäng. Jag letar efter ett strandhus eller ett trevligt hotell som passar vår budget. Säg till om du hittar något bra. Jag kan också hjälpa till med forskningen. Tack, John. Teamwork gör planeringen så mycket enklare. Jag kan inte vänta med att slutföra allt. Jag också. Den här sommaren kommer att bli oförglömlig. Lektion 13. Vatten i öknen. Hej Anna, har du någonsin tänkt på hur Las Vegas använder vatten? Hej John. Ja, det är fascinerande. Även om Las Vegas ligger i öknen, finns det en extravagant användning av vatten överallt. Exakt. Fontänerna och poolerna är bara fantastiska. Bellagio-fontänerna är ett perfekt exempel. Det är de. Sättet de dansar till musik är fascinerande. Det känns så magiskt i ökenlandskapet. Rätt. Och så finns det alla de lyxiga hotellpoolerna. De ser ut som små oaser. Ja, det är otroligt hur de skapar så vackra miljöer på en så torr plats. De vet verkligen hur man lockar turister med de påkostade skärmarna. Tycker du att det är hållbart?
Det är en bra fråga. Även om det är vackert undrar jag hur de hanterar vattenresurser i ett så torrt område. Det är sant. Jag har hört att de använder återvunnet vatten för några av fontänerna och landskapsarkitekturen. Det är en smart lösning. Det hjälper till att spara färskt vatten och håller fortfarande staden fantastisk. Absolut. Det handlar om att hitta en balans mellan lyx och hållbarhet. Jag beundrar den ansträngningen. Dessutom är kontrasten mellan grönt och blått mot ökenbakgrunden hisnande. Det är det verkligen. Las Vegas lyckas skapa en unik upplevelse med sin extravaganta användning av vatten. Jag skulle gärna vilja se det personligen någon gång. Att uppleva den blandningen av natur och lyx låter fantastiskt. Jag också. Det skulle vara intressant att lära sig mer om hur de upprätthåller den balansen. Lektion 14. Engagera sinnen. Hej Anna, jag tänkte på hur viktigt det är att hålla barnen engagerade i aktiviteter. Hej John. Absolut. Det kan hålla dem upptagna och uppmuntra problemlösningsförmåga. Exakt! Har du sett de pusselspel som är populära just nu? Ja, de är ett bra sätt för barn att tänka kritiskt medan de har kul. Jag älskar hur pussel kan lära tålamod och uthållighet också. Visst, när barnen arbetar igenom utmaningar lär de sig att hålla fokus och beslutsamma. Och det är spännande att se känslan av prestation när de äntligen löser ett pussel. Ja, den känslan av framgång kan öka deras förtroende avsevärt. Tycker du att skolor borde införliva mer praktiska aktiviteter som pussel i sin läroplan? Definitivt. Interaktivt lärande kan göra lektioner roligare och minnesvärda för eleverna. Jag håller med. Det gör att de kan tillämpa det de lär sig i verkliga scenarier. Dessutom uppmuntrar det lagarbete när de arbetar tillsammans på dessa aktiviteter. Det är en bra poäng. Samarbetande problemlösning förbereder dem för framtida utmaningar. Exakt. Det är viktigt för att utveckla sociala färdigheter och bygga vänskap också. Jag tror att vi som vuxna också bör delta i liknande aktiviteter för att hålla våra sinnen skarpa. Absolut. Spel, pussel eller till och med att lära sig nya färdigheter kan vara fördelaktigt i alla åldrar. Här är för att vara nyfiken och engagerad, oavsett hur gamla vi blir. Prenumerera, gilla och dela vår kanal. Ditt stöd hjälper oss att skapa mer bra innehåll. Tack!